Men tjena, tjena gott folk, nu är det Linart här och jag är tillbaka med en Hitman Absolution video 2. Vi fortsätter där vi var senaste. Jag upptäckte att det var inte alls mycket kvar, det var typ att skjuta några snubbar och sen gå ut. Så att vi fortsätter här i Chinatown istället. Nu kör vi på helt enkelt, let's go, let's go! Se vad det vi ska göra här, vi ska ta oss hit, vi ska döda någon snubbe. Vi borde bara hitta han först och sen så är det jävligt mycket folk här så jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Men vi får se. Vi får se. Där, ja, där har vi han. Vi ska se här. Jag tror inte man får gå in här, va? Det är trepassing, va? Jag gör ingenting. Det är lugnt. Det är chill, mannen. Det är chill. Det är chill. Ta det lugnt bara. Ta det lugnt. Jag gick lite fel bara. Det är chill. Tror ni man skulle kunna förgifta maten där, kanske? Det är trepassing ifall jag går in där. Ja, det gör det, va? Ja, det är chill, mannen. Det är chill. Trepassing, trepassing. Jag vet, men det är chill. Vänd dig om bara. Vänd dig om bara. Jag tänker inte gå in igen. Vi säger det i alla fall. Men vänd dig bara då. Chilla, mannen. Jag skulle kunna subdua honom här. Och... Såja. Hoppas inte någon ser mig bara. Så fort kommer jag börja om. Nej, jag tror inte någon gör det. Ta diskisen. Så går vi ut, går vi ut, går ut. Så det här, ja. Nu kan jag säkert gå in här utan att någon känner igen mig, tror jag. Ja, det kan jag. Frågan är om man skulle kunna förgifta en mat eller något. Ta upp den här kniven. Så gömmer vi den igen. Ja, de känner inte igen mig. Det här är så illa perfekt. Vad händer här nere? Nej, man kan inte gå ner där. Kan man inte... Nej, det kan man säkert inte. Vi hittar någon annan kock då. Men var den här snubben gott som vi ska röra då? Han är där alltså. Okej, han har pistolen på sig. Vad ska man göra åt saken? Vad ska man göra åt saken? Vänta tills de lugnar ner sig kanske, jag vet inte. Ja, nu är de bara vita. Det är chill. Se vart den här killen går. Vi följer efter han helt enkelt. Vi följer efter han. Se inte han går tillbaka till det här stället nu igen bara. Okej. Okay. Nej, jag tror inte han gör det, va? Eller gör han det? Jag följer efter han, vi får se. Vi får se vart han går helt enkelt. Man känner han ganska lätt här så att... Okej, han ställer sig där. Frågan är... Jag fattar verkligen inte vad det ska göra här. Jag kan alltså döda han hur lätt som helst, men jag måste komma undan med det också. Spring bara, mannen, spring bara. Det är chill. Där är en kock, om han känner igen mig. Ja, nej, det är den inte. Gött. Nu står han där. Kan han inte gå till något ängsligt ställe där han är själv? Ooh, en yxa, den kan vara bra. Nej, det är chill, det är chill. Det är chill, mannen. Jag tog ingenting. Vad är han nu då? Han går hitåt. Där är han. Allvarligt, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men... vi får se. Jag har alltså fått ut han därifrån. Vart är han på väg nu? Jag känner att jag vill göra det här sneaky, men jag vet inte om jag kan det riktigt. Finns det inställning man kan göra så att han kommer till eller någonting ifall man ändrar någonting så han blir tvungen att gå dit och fixa något eller något sånt där. Det ser inte ut så här. Flytta på er gott folk, flytta på er gott folk. Upp här tror jag inte jag får gå, va? Jo, det får jag. Vad är det där? Ja, det är första hjälpens sak. Gå tillbaka. Se vad han ska. Om ni har några tips här, jag vet inte om jag löser det här, men om ni har några tips på det här så får ni gärna skriva det under kommentarerna om det finns något sådär. Om du skulle gjort sådär istället så man löser det där. Jag vet inte om ni har spelat där innan. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra här. Så att vi får gå runt lite och se vad som händer helt enkelt. Är han själv nu? Nej, det är han inte.
Nej, det är han inte. Okej, nu går han igen. Varför går han runt hela tiden bara? Kan du inte bara... Känner han sig förföljd eller något eller? Skulle jag kunna döda han utan att någon... Nej, det kan jag inte göra. Skulle jag kunna döda han och sen bara sticka? Typ ta en diskis eller något. Måste bara gömma mig för polisen. Så, gå. Stick bara. Det är lugnt, det är inte jag. Fast inte någon såg vem det var bara. Och då såg inte vem det var! Så gött. Men jag behöver en diskis i varje fall. Eller ska jag bara gå ner här kanske, om de inte ser mig. Kan jag pika? Ja, det kan jag. Okej, nu är det två pers här. Om jag går ut så känner de igen mig. Nu är det bara allting gött. Och jag har fått 29, ja det är 30 000 gött ju. Gå därifrån. Härligt jobbat. Jag tror inte jag kan gå ut än. Jag får sitta här och gömma mig lite till, like a house. Jag vet inte, ska man kunna göra det här på något annat sätt? För jag fattar inte om det skulle vara någon så här förgiftad mat som han ska ha eller alltså något sånt. Men ja, det märker vi när ni skriver det i kommentarerna. Men som sagt, om ni vet någonting så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Nej, jag trodde inte de skulle känna igen mig. Skit också. Men jag slog ju han. Nej fy, jag klickar ju på tangenterna men det hände ingenting. Ja, då börjar vi om då. Om det är så ni vill ha det, då börjar vi om. Ja då börjar vi om. Sketna. Men ja, vi kör igen. Jag tror jag är klar att det där... Vad är det här för skitnivå? Den här var skitsvår ju. Hur ska det här gå? Det här är bara andra leveln och jag har problem redan nu. Men ja. Men jag tror den där planen med att ta en sån där diskis av en kock kan vara en bra idé. Hej mannen, det lär inte chill. Eller en polis eller någonting, det kvittar. Men jag behöver någonting. Vi går hit igen. Tror det var en bra idé. Såja, och så tar vi diskis, tar diskis snabbt innan någon ser mig. Snälla. Tack. Instinkt. De ser mig inte. Tack. Nu borde han också röra på sig. Har vi en kniv här? Ja, då har vi. Gömmer den. Nej, det jag gömde, hade den gömt så. Stick bara, mannen. Vad är det här? Jag gör ju ingenting, ditt kött. Jaha, det är de som känner igen mig, kockarna. Där ser man. Jag fördörar den där killen igen när han inte är inte poliserna. Det här kan vara ett bra tillfälle. Nu går han till något random ställe. Fast då kommer polisen känna igen mig med sig. Och det vill jag inte. Vattensnubben på väg då? Ska du bara stå där och... bra. Känner inte igen mig. Men jag hatar att kockarna ska känna igen mig. Det är så sketet jobbigt. Kom hit då. Gå ifrån polisen, mannen. Jag ska döda dig. Men det är chill. Du kommer inte kunna göra någonting åt saken, men gå på, chop, så dödar varandra, det inte finns mycket poliser. Det här när jag ska döda, där går en polis.
Det är inte mycket poliser framåt. Gå fram, gå framåt. Snälla, gå framåt. Där är en kock, men det gör ingenting. Gå bakom dig så här, se vad du ska. Snälla, gå in här, snälla. Ja, vi tar, vi tar, vi tar, vi tar. Och så stick, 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 stick. Här, det var inte jag, det var inte jag. Åh. Gå in i folkmassan bara. Nej, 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 döda mig inte nu då. Behöver någon diskis här. Men jag dör ju direkt då. Åh, varför kör jag på så nivå? Det här går ju inte. Sinnes vad svårt det skulle vara då. Ja, ja. Så kan det gå, så kan det gå. Vi kör ett försök till, ett försök till. Det kanske inte är sådär jag ska göra ändå. Vi får se. Känner alla igen mig ifall jag gör någonting nu? Jag vet inte. På något sätt behöver jag ju bara gå in och döda den där idioten. Skulle man kunna göra det silently på något sätt? Alltså att man är på ett ställe där ingen ser en. Och så dödar man honom bara. Ja, man kan alltså gömma sig i en sån där. Men kan man inte... förgifta maten på något sätt? Det skulle jag äga. Gå runt här. Vi går runt här, man. Nej, det fanns ingenting där. En brick. Nice. Vi tar den och så kastar vi den. Där, så... Polisen kan sticka, va? Ja, men skämtar du? Ta det chill, ta det chill, mannen, ta det chill, mannen. Så ja, ta det lugnt, ta det lugnt. Nej, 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 nej. Ja, alltså jag gör det här så, för jag klarar inte av det här. Jag klarar inte av det här. Jag måste bara klara den här nivån. Jag skiter i ifall jag får minus. Nu kör vi. Så väljer vi de här istället. Såg de om ni hoppade där? Jag vet inte om ni gjorde det faktiskt. Nu är de hunting. Okej, jag tror faktiskt inte de såg det. Jag kan sitta här ett tag. Sen får jag ta den polisens diskis. Och så äger jag. Så gör vi. Så jag borde på något sätt skjuta han först. Tror jag. Nej, nu såg han mig. Reload. Dör. Bra gjort där. Göm dig bara, göm dig bara. Så ja. Vart är du på väg nu då? Är han där? Nej, det var han inte. Frågan är ifall han kommer se ifall jag går in i den här nu. Men vi tar diskisen förresten. Det där kanske var väldigt dumt typ sig. Så ja. Diskis blown. Oh, okej, den var inte förstörd innan, men nu är den det. Oh! Oh. Ah. Det är inte samma diskis, eller? Det finns ingen... Ta det kilo. Ja, ah, det var exakt samma. Gömmer dem. Han springer. Vad är det där för snubben nu då? Han ska väl inte skjuta på mig, eller? Gött. Om jag tar den diskisen när de inte ser mig, då kommer de inte känna igen mig. Så dör de som är där.
Ordat aim är ju underbart. Du är död, mannen. Sen här, se mig inte. Tack. Stick. Och visa inte då vapen nu heller. Gasoline can. Den är bra att ha. Snälla, kom inte hit. Nu är de bara suspicious, bra. Åh, jag har inte så mycket plus, men det gör ingenting. Det gör absolut ingenting. Jag vill bara klara den här förskitade banan. Oh, där är han. Jävlar, vilken snygg outfit jag fick på mig då. Riktigt manlig. Kom hit med dig. Ja, jag vet att jag är visibly armed. Är det någon polis, David? Nu är de bara cautious. Okej, då. Kommer de känna igen mig nu? Jag tror inte de gör det, va? Och så stick. Stick bara. Gå härifrån, man. Nu är han död. Han känner inte igen mig. Underbart. Det där är nice. Det här är riktigt nice. Men de som är gula borde känna igen mig, va? Tror det. Nu ska jag inte göra någonting som är suspicious här. Nu ska jag låta dem bli färdig uppmärksamma. Och så går jag ut bara. Hoppas jag inte gör något misstag ifall jag går fram här nu. Snälla. Klara dig, snälla. Han kan kolla in där. Klara det bara. Snälla. Oh, exit. Underbart. Nu är vi klara den här också. Och så har han bytt kostym också. Så kan man också göra. Okej. Så där kan du. You mean us my home. I need information. Well, that's my business, information. You need information, I find information. At a price, of course. You're damn right at a price. Of course. A girl named Victoria. The agency wants her bad. I need to know why. No, wait. The agency. You want me to snoop around the agency? Were you crazy? Yeah, you crazy. All right, what is it worth to you? Name your price. Well, tools. Vad gör du, mannen? Now listen to the city. If anyone mentions the girl, you know what to do. I'll call you. You do that. Okej, det där var lite halvt speciellt. Ja, då klarar vi första uppdraget på 33 000. Ja, det var helt okej. Ta continue här. Men, oj. Det var lite grejer som vi inte hittade här. Men det gör ingenting. Continue tar vi istället. Men vi fortsätter inte den här, utan vi fortsätter nästa gång helt enkelt. Så ha det gött. Fear it.